Hej, hallå, jag vet inte vad jag sa där, men skit i det. Vi ska, vi vet inte vad vi ska göra nu på YouTube, så ni får gärna kommentera vad vi ska göra, för, om vi ska göra en challenge eller om ni vill att vi ska göra. Ni får välja vad vi kommentera ska göra. Kommentera bara. Kommentera om ni vill att vi ska göra, ge tips kan man väl också säga typ. Ja. Men då får jag hoppas att ni har en riktigt trevlig dag. Och helg eller dag, och dag säger vi bara. Så vi säger väl hej då.